Hej, nu är vi i Kolgården som man kan säga en av mina huvuduppgifter att sköta här på Linnés Hammarby tillsammans med de praktikanter som vi brukar ha här. Och vad är en kolgård då? Varför säger man kolgård? Det är ju ett grönsaksland. Ja, fast på 1700-talet så var allt grönt som gick att äta, det var kol. Så det som vi kallar köksträdgård, det kallade man på 1700-talet för kolgård. Kol, alltså bara kol, olika kolsorter? Nej, eller? Allt som var grönt, alltså grönsaker och kol användes synonymt, som synonyma begrepp. Ja, okej. Okay. Så det kunde hamna morötter och allt möjligt, lök och annat. Och så såg man kol. Ja. Men den ser ut, det är lite speciellt med de här bäddarna som vi har här. Det är ja, 4 eller 5 olika bäddar kan man säga, men det är ja, 3 här som det ser ut som att du odlar grönsaker årligen, eller man ska säga. Man kan väl säga att det här är den klassiska modellen hur man skulle göra med en grönsaksodling. Och det kommer från St. Gallens kloster i Schweiz. Redan på 1600-talet så hade man munkar som la upp det här systemet. Och det var, man skulle ha raka bäddar, de skulle vara 2 alnar breda. Och sen använde man en 3-årig växtföljd. Där det som behövde mest gödsel, det var kol, sallad, bladväxter. Och då gödslade man då mest. Och så nästa år så hade man lök och rotfrukter. Och 3:e året så använde man det till bönor och ärtor som behövde minst gödsel. Och så varierade man det där i en 3-årscykel. Ja, okej. Men du säger att man gödslar. Vad gödslar man med då då? Men gödslade med det man hade. Och hade man djurgödsel var det ju väldigt bra. Men det kunde ju vara, man tog från människofekalier och lät ligga i kompostera och så vidare. Så att allt som gick, som var kvävehaltigt, var man mycket rädd om. Ja. Okej, men finns det någon annan anledning också till att man växlar? Ja, det är ju det här med skadodjur och sånt där, va? Och nematoder och annat elände. Och det blir ju mindre skador om man gör en växtföljd. Men hur de på 1700-talet kunde undvika kolflugor, jordloppor och annat, det är delvis en gåta. För vi har ju problem här, som du vet. Ja, det är ett återkommande problem faktiskt. Och särskilt nu när det var torrt så har just jordflugorna varit... Ja. Påtagliga ätit upp kolen. Ja. Så att, ja. Men det som jag undrar, fanns inte potatisen på 1700-talet? Jo, den fanns. Den har vi aldrig odlat här, vad jag den vet. Den fanns, men vi vet från Linné som gjorde en uppteckning från hans pappas trädgård i Stenbrohult i Småland att han odlade allt möjligt, men inte potatis. Och det är lite konstigt. Så vi odlar inte potatis här, okay. Utan potatisen får vara hos soldaten uppe i soldattorpet som är från 1800-talet. Ja, okej. Okay. Men är det annars, skulle du säga att det annars är Linnés grödor som är här? Eller? Ja, så långt vi känner det. Det är ju svårt med grönsaker därför att det som är äldre än 1800, det har man väldigt dåligt kläm på. Men vi misstänker ju att bondbönor, gråärtor, lök, vitlök och så vidare går väldigt långt tillbaka. Och sen är det de här festliga morötterna som är inte orangea utan olika färger och gulbeter och annat. Ja. Så långt det är möjligt så tar vi det äldsta utsädet för grönsaker vi kan hitta. Okay. Men du sa också att de är 2 alnar breda. Vad ska man ha, hur tänker man då? Jo, och det är väldigt bra. Då ska man aldrig gå i bädden. Okay. Utan ska nå till den från varje sida. Och så har man de här gångarna som är lite smalare. Ja, nu har vi ju lite bredare gångar här på grund av att det kommer besökare. Okay. Men en aln kanske de var normalt. En aln, ja. Och vi har också flis på de här. Det känns ju lite, man hade ju inga flismaskiner på 1700-talet. Nej, men man hade bark. Okay. Så det var, vi vet av upptäckningar att till exempel Humlegården täcktes med bark mellan humleplantorna.
Och då kan vi tänka att man gjorde likadant i kolgården. Ja. Så att det här är väl det näst bästa vi kan komma. Ja. Men det är ju väldigt mycket arbete med att hålla undan ogräset. Ja, och det är ju jättebra. Det har ju för oss som jobbar här, så har det en superbra funktion ändå att trycka ner det. Men annars är ju huvudsysslan här utöver sodden är ju, kan man väl säga, är ju att hålla efter ogräs och vattna då. Så det beror lite på. Är det en regnig sommar då är det mycket ogräs. Är det torrt så är det mer vattning som krävs. Ja. Och framförallt är det väldigt tidskrävande att göra en historisk kolgård. För den ska ju vara snygg också. Och folk gillar ju kolgårdar. Alltså det här är väldigt populärt utflyktsmål både bland internationella besökare och svenska. Och så känner de igen vissa växter och så tycker de det är intressant. Nu kan man ju säga att vi är lite tidigt på säsongen. Ja, det är inte så mycket som har kommit upp. Vi började, i år började vi odla i mitten av april och då var det ju bönor och ärtor framförallt som vi satt. Och de har ju kommit bra. De har ju kommit en bit. Och sen har vi vitlök som du planterade i höstas. Som är lite spontant utplacerat. Ja, jag tror att det kommer nog från tidigare vitlökar också. Ja. Men man kan säga det att de grönsaker som överlever kolmaskar, jordloppor och annat elände blir fantastiskt fina, som du vet. Ja. Och de säljs ju här till förmån för Linnés Hammarbys vänner på olika aktivitetsdagar. Och är väldigt uppskattat innehåll. Mm. Att man får riktigt fräscha, närodlade grönsaker. Ja, det är många som är besvikna när de har tagit slut om de kommer. Ja. Men jag tänker också bara gå tillbaka till det här du sa om att det är ett, intressant att många just vill komma hit och titta på det här. Det är liksom en balansgång det där mellan att man kan tänka sig att man egentligen inte hade så mycket tid att sköta det på 1700-talet. Eller tänker du att här skötte man det mer därför att det var Linné här så att det kanske var perfekt skött och alltid ogräsfritt? Det är väldigt svårt att veta. Jag tror inte Linné rensade ogräs. Och de som skulle sköta det är väl husfolket då, drängar och piger. Möjligen var det en kolgård som hans arrendatorer skötte. Att det var det. Men det där har jag dåligt kläm på. Mm. Men vi kan säga, Karin Hallgren har ju just skrivit en avhandling om det här. Att så här såg en bondekolgård ut på 1700-talet i en vanlig bondemiljö. Så det kanske är med det. Och vill man ha lite mer parkanläggningar så är det ju bara att gå över till grannen där. Ja, till själva gården. Ja. Mm. Ja. Ja, nu ser man att det var ett tag sedan vi var här så det är bara att använda den här. Och ja. Det här är väl vårt bästa. Om du tar skyffeln så tar jag vattenkannan så kan vi få stil på det här. Jag har fått en liten ek. Mm. Den ska vi ta innan kronan får kort på den. Sådär.